Hej alla som är väl här, välkommen till en ny video. Idag ska jag göra fem saker i mitt rum. Jag har tagit fram fem saker helt enkelt. Fast jag har inte roliga saker i mitt rum, men vi kör med den första saken. Kruka med rosor helt enkelt. Jag älskar rosor, det är min favoritblomma. Tyst nu, du prasslar för mycket. Rosor är min favoritblomma, så att jag älskar de här jättemycket. Fast de håller på att typ ruttna bort. Fast man kan ju också hänga dem så här så att de blir typ torkade, det är jättefint. Så ja, jag älskar den här. Ett tomt glass papper. Alltså jag åt glass igår, okej? Och det här var frostglassen. Jag älskar frostglassen jättemycket. Det är inte min favoritglass, men den är väldigt god. Jag älskar glassar helt enkelt. Och vissa dagar föredrar jag faktiskt att äta glass istället för godis. För att man blir så törstig av godis. Man blir så törstig. Glass är ju alltid gott. Nu svamlar jag bara. Ett glasspapper helt enkelt. En penna som heter blodig. Och anledningen till att den heter blodig är för att den har lite så här blodiga streck på pannan. Den har blodröd så här eyeliner typ. Alltså det är en kille, det är typ en gammal gubbe. Och den har ingen tröja, bara en kavaj. Och man ser revbenen på den och den har typ jättekonstigt hår. Men blodig helt enkelt, jag köpte den på Gröna Lund. En penna som heter blodig. Jag älskar blodig. Bort med den då. Nej men fy vad tunt jag är. Ett sudd. Och anledningen till att det är så här avklippt är för att jag brukar sitta och operera sudd. Jag hade rätt. Jag gillar så här klippa i sudd och så här låtsas att de har en dödlig sjukdom att jag måste operera ut en cancerboll. Så jag typ opererar sudd dagligen. Det är så kul att så här klippa i sudd. Jag klippte faktiskt till och med sönder en nagelfil en gång. Ett sudd. Alltså det här är en bit från ett sudd som jag har opererat. En drake i ett ägg. Och ni bara, vadå en drake i ett ägg? Jo, det ska jag tala om. Den här köpte jag på Skansen. Och den kostar kanske 70 kronor eller något sånt. Kanske, nej, var det 40? Nej, jag minns inte. Men den ser i alla fall ut så här. Det är typ så här gult klägg där i. Kiss här i, jag vet inte vad det är. Men den är lila med glitter på. Och jag tycker den är hur cool som helst. En drake i ett ägg. Men den har dock borta ett finger. Eller en klo eller vad det är. För att jag råkar tappa den i golvet en gång. Jag tycker den är jättecool och ja, jag kunde inte riktigt bestämma mig vad jag skulle köpa i den där Skansen-shoppen. Men till slut bestämde jag mig för att nej, det får bli den här ändå. För att den är cool, okej? Den är cool. Ja, jag älskar den här. Den är faktiskt jätterolig. Jag brukar sen sitta och titta på den och bara, hello Drakeys, how are you? Mwah. Nej, det brukar jag inte alls. Ursäktligt. Det var alla saker som finns i mitt rum. Så ni får inte glömma att prenumerera, gilla, dela, kommentera och följa oss på Instagram. Så hörs vi i nästa videon. Hejdå!